Men tja! Läge på G och vi är i Ed. Ed Skottbacka. Fokus, så. Vi är på plats, setupen är uppe och jag tänkte att vi skulle gå och kolla lite på banan. Det är fredag, dagen innan läget. Och den här videon kommer vara väldigt så här, inte så planerad, för jag har inte någon som kan filma egentligen. Så jag får nog ta hjälp av föräldrar. Mamma, kanske lite, vi får se hur det blir, och föräldrar från förarna då. Banan, jag tycker den ser jävligt cool ut. Jag tänker att vi ska gå upp på toppen här uppe och kolla lite. Vad säger du, Phoenix? Men vi går väl upp och kikar hur det ser ut. Banan ser faktiskt, jag tycker den är liten, de är ganska nya, men jävligt cool. Så här naturlig höjdskillnader och grejer. Så vi går upp och kika. Sa du, mamma? Jag säger upp mig. För att? För att det är uppe. Jag vet varför hon säger upp sig, och det är för att hon är höjdrädd. Hon kommer dö när hon går upp på den trappan. Visst är det? Jag och Phoenix får gå upp själva då. Nu blev jag anförd av att gå upp här, men banan ser faktiskt förbannat bra ut. Jävligt rolig och teknisk. Perfekt för armpump. Nej, det här kommer bli coolt. Mycket svepande liksom. Tänker vi gå över här. Det var något utförshopp. Här vi kommer. Sista hoppet ut. Så är det typ bara som ett dropp ner här. Tänk om de hade gjort typ en uppgång här vid. En uppgång som man bara hade. Det var så jävla coolt. Han fick nästan inte stopp på det. Fan vad taggad jag blev nu. Nej, nu går vi ner igen. Den satt fint. Kan rekommenderas, denna ölen. Svingod. Nu ska vi bara njuta av en öl och bara ta det lugnt. Men jag tänker så här att vi ses imorgon, så kör vi igång en grym lägerhelg här. Jag tror det kommer bli svinkul och mamma får lära sig att filma. Så ja, vi signar väl ut härifrån nu. Godnatt på era jävla. Woo! God morgon hörni, vi är redo för läger och de börjar samlas bakom och vi ska ha samling strax. Allting är uppdukat, allting är klart. Nya boots. Jävligt nöjd. Vi kallar väl till samling helt enkelt. Samling! Är ni redo? Ja, då är vi så här att vi rullar ut. Ta det lugnt. Det kommer damma. Så ni tar avstånd från varandra. Så ni inte kör för nära varandra. Det kommer gälla under hela dagen att ni tar avstånd, okej? Okay? Jag vill inte se några dumma olyckor på grund av att vi kör för nära varandra. Är ni med på det? Mm. Så vi kommer köra lite här nu, sen vinkar jag av er här. Och så kommer vi ta och dela upp er i grupper. Och sen så kör vi med dig helt enkelt. Perfekt, då kör vi! Vad blir det nu?
Halv 11. 11. Halv 12. 12. Mm. Ibland är jag efterbliven, men... ja, vi är klara med uppvärmningen i alla fall. Vi hade lite kaos, men det är ju så. Banan är ganska dammig, men den ser in i liksom under allting, så är det ganska fint. Vi kommer göra gruppindelning nu och sen så går vi ut på första passet, så kommer de hinna med två pass var innan lunch. Sen kör vi en timme lunch. Så ja, det är ju bara att hänga på. Jättebra, då är det vi som börjar. Resten är grupp nummer 2 och ni kör efter. Okej, okay? Så nu börjar vi med grupp nummer 1 klockan 30. För helt ska ni andra vara redo. Men när vi är ute och kör med grupp nummer 1, likväl andra hållet, så vill jag att ni går ut och kollar på när vi tränar. Så de som vilar, ta med en vattenflaska, ta med en banan. Gå ut och kolla på vad det är jag säger och kolla på hur de andra kör. Allt handlar om grunden. Det ni gör är att när ni kommer in i en sväng och ni blir osäkra, det är ut med fötterna. Och en viktig grej här vid är att våga ha blicken med. När ni går in i svängen och går upp, så måste ni ju kolla vidare på vart ni ska. Eller hur? Och det är där det handlar om att ni kollar rakt framför er. Så det var ju därför ni fick stanna när det var en person som hade trillat. Så det viktigaste här vid är att när ni kommer in i böjen, så måste ni ju kolla vart är det ledigt liksom. Vart kan ni köra? Så jag tänker att jag visar några gånger här. Och nu vill jag att ni analyserar det jag gör. Så ni kollar, lyssnar. Okej? Okay? Så vill jag att ni har svar när jag kommer tillbaka. Ska vi se hur det ser ut? Exakt. Och vad var det som jag använde mig av när jag stod upp? Var någon som tänkte på det? Du hade järngas hela svängen. Spot on. Men vi börjar med, jag vill se att vi kör 2 varv nu. Stå upp hela tiden, hela varvet. Stå upp, fötterna på pinnarna. Upp med blicken. Vill jag att ni testar det. Bra, då kör vi. Ta oss an den här svåra svängen nu då. Då gör vi så här att vi rullar ut. Och så kommer jag låta er köra lite. Och sen så ska jag visa. Och sen så kör vi. Bra, då rullar vi hörni. Kör vi. Skitbra, jag är stolt över er. Så vi rullar ner och käkar. 2
Okej, då har vi käkat lunch och grupp 1 ska ut nu. Vi kommer börja med en liten rolig övning med att lyfta hojar, komma ut situationer som de inte är vana vid. Och sen ska vi köra lite spårval. Så sen får vi se vad som händer sista passet sen. Men är ni taggade eller? Ja! Bra! Då kör vi igång dagen, eller dagen, eftermiddagen blir det. Bra situation här va? Man kan ju tro att gulflaggen var missad och så bara... Det vi ska göra nu är att vi ska komma härifrån. Om vi säger så här nu då, att ja, ni kraschar, hojarna flyger, bam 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 nerför, så lägger de sig så här. Så när ni hamnar i situationer på tävlingar där det kanske är en situation där en hoj måste loss för att få loss de andra, då måste ni tänka, ni kan inte hålla på att stressa som de flesta U17-killarna gör. Utan ni måste ha huvudet med er, kunna kolla vad, okay, hur ligger hojen. Hur ska vi få det här till att bli bättre nu då? Vi kan börja med min då. Okej, okay. Hojen ligger upp och ner. Det jag kan göra är att flippa över den. Det jag kan göra är att dra bakhjulet neråt. Men det lättaste sättet för mig är att ta tag så här som man ska. Lyfta och låta framhjulet komma. Är ni med? Så att då får ni er på det hållet ni vill ha. Är ni med på vad jag menar? Förstår ni? Ska du testa med? Så ja. Bra! Då kommer framhjulet. Rullar ni ner. Rullar ni ner så. Då har jag fått tag här. Mm. Mm. Då har ditt framhjulet kommit att rulla. Ska du testa? Jävlar. Ser du framhjulet kommer? Så låter den bara rulla där. Då rullar den inte iväg neråt. Så du kan få upp den hur lätt. Mm. Den här gången. Här vill jag visa korrekt position. Lite olika spårval. Och få er att se blicken och det. Det ni måste tänka på här vid det är att ni måste ju kolla upp hela tiden. Ni måste ju se vad ni ska. Så ni inte kollar här vid, utan ni måste när ni kommer i svängen kolla ni så långt ni kan bortåt. Men jag kör några gånger här och jag kör bara inneböj. Så slipper ni flytta på er. Vad är det som såg bäst ut med ettan då? Va? Ettan. Ja. Vad var det som såg bäst ut med den då? Vad var det som var skillnad från ettan till tvåan? Ja. Tvåan kom där för exakt. Bra! Benet. Benet hade jag på trean och sparkade i marken så hojen blev jätteostabil ju. Och jag hade ojämn gas. Och det gör jättestor skillnad. Så det vi ska öva på här nu är att testa både inne och ytter. Och vi ska komma på båda sidor av detta hoppet. Inte bara höger utan vi ska komma till vänster också. Det har börjat regna. Det är helt omslag från igår. Men jag tänker i alla fall så här att vi ska göra en lek idag där de ska värma upp. Så då kommer jag ta och lägga en keps och lite klistermärken och gömma det ute på banan. Så ska de springa
och leta upp den här. Så den som hittar den här får alltså det här. Så jag tror det kommer ge lite puls. Men vi kör igång. Jag tänker ta det på GoPro och sen så tar vi och bara sätter igång dagen helt enkelt. Den har inte ens kommit än, men det blir nog skitbra det här. Tagga det. Banan ser prime ut. Så let's go! Fan, ska man lägga den då? Något bra gömställe. Det kan ju inte vara för obvious liksom. Hur står de och kollar förarna? Det luras lite här. Det här är rätt obvious. Vi har en vinnare. Woo! Vi har vinnaren. Så nu är det dags. Byta om och så kör vi igång med grupp nummer ett. Vi hoppas att mammorna här är lika taggade på att filma idag som de var igår. Är du nöjd? Ja. Ja, det var jätteduktigt. Nej, nu kör vi igång dagen. 15 grader. Ja. Och regn. Det hade varit mysigt. Ja, men då hade man liksom varit här. Ja. Jag menar, nu är det vinter igen. Och sen så kommer vi hitta massa nya saker idag att träna på. Men vi tar det lugnt de första varven så vi känner in banan. Är ni beredda på det? Ja. Kolla spår. Bästa linjer. Tänk på tekniken. Jag vill inte se massa sittande med fötterna ute. Okej? Okay? Okej. Okay. Precis påbörjat en övning här där de måste leta linjer i den här svängen. För det är väldigt halt i utekanten där det är mycket skit. Långt ut. Och vad hade jag för... Vad hände när jag körde i det spåret ni har gjort? Bladade. Exakt. Man måste ta vara på de grejerna och ändra på dem. Då har jag gjort det lite svårare för er. Nu ska ni gå utanför den där. Och innanför den stora konen. Och var hamnar vi där nu då? Jo, det är att ni måste upp med den där blicken. Här kommer ni ner så kollar ni i det spåret istället för upp där. Och därför många av er missar konen. Så ni måste verkligen, tänk på det när ni kör på den här banan. Kolla dit ni ska. Inte där ni är, utan kolla dit ni ska. Men vi gör så, vi tar några varv till här nu. Utifrån och in. Utanför den konen, innanför den konen. När ni kan slå på fullt, då kan ni sätta er ner. Okej? Okay? Ja. Bra jobbat hörni, nu kämpar vi på här. Det är det här jag jobbar för. De här liksom stunderna när alla bara aha och det går bra och de får till det här så att de får det här suget i magen att nu jävlar fick jag till det. Och det är en sån här sak som är jävligt viktig att få dem till att komma till att när de har fokus och de har en grund som blicken nu då så får de till de här svängarna så mycket bättre. Så nu ska vi jobba vidare på det resten av dagen och jag är supernöjd alltså det här är som jag sa, det är det här som driver mig. Att få de här stunderna liksom. Så nu är det de små. Och jag får se hur de klarar att hantera banan. Vi får se vilka svårigheter de
kommer till. Men vi kämpar på. Jag tänkte den här svängen här vid så lite så här knepig ut för, och när ni kommer flera stycken så blir ni lite, ja, ni har, jag vet inte, ni har en tendens till att köra på varandra. Eller hur? Mm. Ifall en stannar så kör ni bara rakt in i rumpan på den andra. Jag tänkte jag skulle visa en sväng här nu. Ni kan stå där ni står. Jag ska bara visa där så att jag ska ta det väldigt lugnt. Ni kämpar alltså. Bra dag idag. Kanske är det bättre att det är skitigt ute. Ja, det är roligare. Då kör ni bättre ju. Ja. Riktigt bra. Vi gör så här, det är vila nu. Ni är grymma. Hur länge är det vila? Ja, nu kör ju ni. Ja. Så här är det, ni. Jag kommer göra 1-2, 1-2, 1-2. Och sen så, ni som var med på crossskolan, Hampus gjorde det att man kör, och så kör man ett varv. Jag kommer ge instruktioner till första, vad de ska öva på, eller vad de ska göra. Det kan vara så att du ska köra utan en hand, utan bromsar, utan ett ben, utan ben. Det kan vara vad som helst som är möjligt att göra. Och när första man kommer in i mål, så stannar man, springer till nästa. Så då behöver vi ge lite hjälp av föräldrar som tar hojar. Får man till nästa och säger vad den ska öva på. Så då bestämmer du som förare vad din kompis ska träna på. Eller göra någonting. Okej? Okay? Så det handlar egentligen inte om att vinna det här, utan det handlar om bara att ha kul. Och ha lite fantasi på vad man kan göra. Så jag delar in i gruppen. Och så ställer ni er på två led, så. Och så kör vi därifrån, så kommer ni ner. Så kommer ni stanna innan vattenpölen där vid, så får ni springa. Okej? Okay? Och då lägger vi till en sak, att på fel håll så hoppar vi inte. Vi rullar över hoppen och tar det försiktigt, okej? Okay? Ja. Är alla beredda eller? Ja. Startar ni upp då? Ja! Var det lugnt eller hoppet? Ja! Ja!
oj hörni. Nu är vi på väg hem. Och det var en jädra helg. Och vi fick mycket material alltså. Helt stört. Men ja, jag hoppas att ni gillar den här videon. Och jag hoppas att ni uppskattar såna här träningslägesvideo. Och ni som var med i lägret, fan ni var superduktiga alltså. Ja, 450 gick. Det var kul att åka lite bakhjul på den och så. Förvånansvärt lätt. Jag tänker så här att vi avslutar vloggen här och så ser vi fram emot nästa. Vi får se vad det blir för video. Det var allt för mig, så ha det gött nu. Glöm inte att gilla, dela, prenumerera och så vidare och så vidare. Så ja, kommentera jättegärna något kul. Som jag säger, det är alltid kul när ni interagerar och kommenterar. Säg vad ni tycker och tänker, vad ni vill ha och så vidare och så vidare. Det är alltid kul. Så ja, ha det gött nu hörni. Hörs, hej!